Så slås jag av en sak, att när du gjorde dina bankrån, du kom hem med dina byten. Normalt sett om föräldrar skulle se vad sina barn håller på med, så hade ju en mamma eller en pappa blivit helt galen och satt gränser och såklart. Men det kändes som i boken att dina föräldrar, de stod nästan och applåderade och var stolta när du kom hem med de här byten och hade lyckats med de här bankrån, istället för att sätta gränser såklart förbjuda dig med. Så var det. Oftast var det mamma som var hemma. Pappa var inte så mycket hemma, jobbade eller så var det något annat. Men det var ju så. Då sa ju polarna liksom, fan vilken cool mamma. Mm. Och redan då tänkte jag, men är det coolt eller är det inte bättre att hon ger mig en örfil och jag slutar och börjar plugga istället? Mm. Så det där att det är också viktigt att tänka på den som kanske älskar det. För hon älskar ju mig mer än allt annat. Mm.